taxi och fram med några schyssta tröjor. Ett par jeans och mina djupa dojor. Idag går vi på det med dunder och brak. Inbing på den fetaste klubben i stan. En iskalav, sedan av peach med soda. En mintushots, lite av livets goda. Där sitter stället stamgäst. Vissa säger att han har fyra barn och heter André.